Kuvana 3, finska mästarinnan från Finland, Emma Koistinen. Kuvana 4, banan, svenska mästarinnan från Sverige, alltså Adriana Janic. Kuvana 5, banan, från Finland, Jesse Lassröv. On your marks. Bra start på Adriana Janic på den fjärde banan. Hon tar ledningen in mot mål. Hon som kan mota blir en svensk seger. Kommer att kunna träda på en svensk dubbelseger. Adriana Janic för Daniela Karlsson. Hon är segrat in till 1,65. Vinden plus 0,9. En 8-3 poängseger för Sverige alltså, som nu tar ledningen i flickkampen. Det var ju helt jämnt, 53-53 inför den andra dagen. Det är bra.